God. It may be sunny, but it ain't warm. Outfit of the day. Mina favoritbyxor. Och jag ska lämna paket så. Uppdatering är på jobbet. Jag köpte en cherry cola. Men var ingen presenterat mig till den här förrän nu. Den är ju jättegod. Det här kommer bli min go-to-dricka för mig nu. Om Fanta inte finns. Om Pepsi inte finns. Nej, scratch that. Om Pepsi finns och den här finns, jag kommer ta den här. Den här var så god. What? Och den är lila. Som min favoritfärg. It was meant to be. It was made for me. Ja, den här var jättegod för mig anledning. Den här var ju godare än Dr. Pepper. Och jag brukar gilla, och jag gillar Dr. Pepper. Den var godare än Dr. Pepper. Ah, yes. Jag har min dricka nu. Jag är färdig, jag är glad. Jag var stressad innan. För jag har tenta på torsdag. Och nu är jag glad. Jag har min cola. Cherry cola. Cherry Coca-Cola. Det är onsdag. Dagen innan freaking tentan. Jag ska säga till er. Mentalt. Jag är inte, alltså jag är redo. Ish. Jag bara inte ser fram emot att sitta i ett rum. Och skriva ner. Jag är nervös. För att jag vet inte om jag har pluggat tillräckligt. Och det här är liksom min första universitetstenta i hela mitt liv. Så jag känner att det kommer gå bra. Jag har pluggat, jag har faktiskt pluggat. Jag har koll på vad jag håller på med. Jag kan det mesta. Och helt ärligt, det kommer gå fint tror jag, inshallah. Ja, det kommer gå bra, det kommer gå bra. Jag ska tänka mycket på det att jag ska till jobbet. Fortsätta med livet. Och så är det problem för imorgon. Jag ska. Så. Jag kom på så här, sista sekund att eftersom jag inte ska jobba imorgon. För jag tenta, så måste jag ta med mina grejer. Så hade PK, jag hade snacksen som jag ska med mig. Alltså ja, det var kaos. Jag bara tänkte på det här igår. Eller jag tänkte på det igår men jag glömde. Okej. Innan vi kommer hem ska jag hämta ett paket. Vet, jag har ett problem, I know. But like, skulle jag vara Selma Semlan om jag inte var en shopaholic? Nej, det skulle jag inte. Därför så, det är en del av min personlighet nu bara. Jag letar efter mina nycklar. Jag vet inte, jag har dem här. Jag har bara testat dem. Åh, herregud. Ett mindre fack var de. Typiskt. Så.
Det här kommer gå bra. Hoppas jag. Okej. On my way home. Alltså jag mår inte bra. Det är tenta idag. Jag kommer att jag inte vill. Alltså jag sitter verkligen och pluggar. Det här dokumentet som vi har gjort tillsammans, jag och mina grabbar skulle jag säga, mina tjejer. Alltså. Jag mår inte bra. Bara för att jag ska gå i hoodie. Jag ska gå i cargo pants och hoodie. Bara som en comfort. Alltså, jag ska gå. Okej, om typ 3 timmar ska jag gå. Alltså, 1-12. Wallah, jag mår inte bra. Jag mår inte bra. Vi hörs om typ några timmar. För jag ska inte vlogga. Jag ska plugga. Jag ska plugga. Alltså, jag skakar. Alltså. Jag mår inte bra. Jag hatar prov. Jag hatar att jag ska bli testad. Jag hatar det. Jag vet ju att det här är bara för att du vet. Det här är bara för att vi ska bevisa för våra lärare att vi har hängt med. Jag vet det. Men ändå, det är stressens mamma. Det kanske är det som den här vloggen ska heta. Stressens mamma. Väldigt många mammor jag namedroppar i de här vloggarna. Wow. Okej, vet du vad? Jag måste. Jag mår inte bra. Okej, nu jag måste fokusera. Fokus. Jag mår inte bra. Det här, jag har inte druckit koffein eller någonting. Alltså, jag har 2 PK. 2 power kings. Jag vet inte varför jag har. Whatever. Jag har 2 PK jag ska ha med mig. Jag kanske tar med mig bara. Jag mår inte bra. Jag mår inte bra. Dock. Ni hör det. Den lila. Och så här är den blå. Det är den här. Jag ska på mig. Så det ser ut. Jag köpte en svart. Men jag, du vet, gillar inte att ha bara tryck på ryggen. Jag gillar inte bara att ha tryck på ryggen. Och den här, det var en svart hoodie. Och jag trodde trycket var på framsidan. Men nej, det var på baksidan. Så jag ska lämna tillbaka den. För jag har ju köpt en till svart hoodie. Men den här är 100% säker på att det har tryck på framsidan. Och den kommer idag. Jag får hämta någonting i alla fall efter jobbet. Efter jobbet, efter tenta. Jag orkar inte. Måste jag skriva tenta? Den enda trösten jag har är att det här är en SAS tenta. Nästa tenta är en hemtenta. Mindre stress, tycker jag. Fast hemtentor är svårare. Nej, alltså hemtentor är svårare att få bra betyg på. De här är det. Whatever. Jag måste gå tillbaka och plugga. Bye. Jag har på mig helt fel kläder för dagens väder. Men jag bryr mig inte. Oh my god. Alltså. Jag vet hur jag ska känna efter att jag har skrivit den här tentan. Alltså jag har gjort bra ifrån mig. Jag stör mig på att jag fick hjärnsläpp. På 2 stycken grejer. Eller jag fick hjärnsläpp på ganska mycket. Nej, men jag fick hjärnsläpp. Det tog liksom tag för mig att komma på vissa grejer. Och jag bara, oh my god. Och det här är ändå, jag har pluggat sönder mig. Det är över. Jag får ändå inte veta, du vet, resultatet förrän om 15 dagar.
Så good luck for me, I guess. Jag vet att man säger såhär, men det finns en omtenta. Man bara, jag vill inte göra omtenta. Jag vill faktiskt inte göra en omtenta. Okej, okay, jag måste ringa ett samtal och så hörs vi. I got another package! Yes! Det här är vad jag behövde. Det här är vad jag behövde efter den här veckan jag haft. Det här är vad jag behövde! Kolla, jag vet att jag är en psykopat. Eller jag har ett problem. Men jag köpte... Vänta, jag har redan öppnat det här nu. Men vänta, jag köpte så... Oh! Alltså jag fattar. Nu jag fattar. Jag fattar. The obsession. Alltså kolla, alltså. Jag mår inte bra. There's more. Alltså. Nu jag förstår. Aj. Alltså att såna här saker ger mig glädje. Jag skrattade bort det. Man skrattar du åt mig? Åt mig? Jaha, med mig. Tack. Jag älskar att vi hoppar från en sak till en annan sak. Men vänta. Dricka. Och vad vi ska göra är, jag ska ju... gå iväg och göra någonting. Nu kan jag se vad jag ska göra för att man känner hemma. Så, jag har sagt att jag ska gå på jobbet. Men jag ska inte gå och jobba. Så, ja men. Innan jag går så ska jag ta bort. För jag har en ljusslinga där. Och den är 5 meter. Och vad jag gjorde, jag tror det här var 1 år sedan eller någonting. Vilket skriker. Verkligen, jag orkade inte göra någonting annat. Men det vad jag skulle göra var att jag skulle göra ljusslingar runt hela taket. Men det blev inte så för att jag köpte 5 meter, köpte 2 till 5 meter. Och jag bara, hur ska jag göra det här? Jag måste ha förlängningssläd, nananana. Så jag köpte 30 meter istället. Nu är det här 15 meter gånger 2. Så... men det, alltså det är mycket bättre än 5 meter och så måste jag ta på något sätt koppla det till, vad blir det, 4 eller 5 olika uttag. Det här blir bara 2 uttag som ska kopplas. Men jag ska ta bort ljusslingan som är där och jag kommer börja med den som går från min vägg där, den kommer gå längst bakom, du vet, tvn och bakom bokhyllan. Och sen så kommer det liksom fortsätta runt. Och så, vänta, ska jag också visa er. Och så kommer andra slingan börja längs den här väggen. Och så fortsätter det liksom hela vägen. Så. Men det är det jag ska göra nu innan jag går. Eller innan jag äter lunch. Så önskar mig lycka till. Och så får ni följa med hela också. Jag älskar att den här vloggen är överallt. Ena delen av vloggen jag stressar sönder mig över en tenta. Den här gången jag är lite lugnare. Jag vaknade i smärta. Jag vaknade i så mycket smärta. Alltså jag vill inte gå upp i min säng. Men jag gick upp för jag har jobb. Men ja, vi börjar. Så får ni önska mig lycka till så att jag inte ramlar någonstans. Vilket jag skulle inte vara chockad om jag gjorde. För det är jag. Var är min telefon? Ja, okej. Okay. Nu startar vi. Nu kommer jag förstöra min egen säng, men det får vara så, tror jag. Jag vet vad jag ska göra, men jag är lost. Okej, vi startar bara.
Det är 5 meter. Ah. I'm dumb. Sometimes I'm dumb. Jag behöver bara ett uttag. Sometimes I'm dumb. Sometimes. I mean, at least they work. Yeah, I don't know what I'm doing. Oh, herregud, det här var svårare än jag trodde det skulle vara. But it's working, so. Okay. Okay, what? Jag ser mig inte bra i. Det gör ont i knät. Så smart var jag. Yeah, that's how far I've gotten. Så länge ni lyser, I'm happy. Bry mig inte om du är sned som torn. Pissa tornet. Jag vill bara att du ska lysa. Shine bright like a diamond. Herregud. Oh yes! We're going places! One, two, three. I love shiny rings, but I marry you with it. It looks good. I'm not gonna lie, it looks good. Jag vet inte hur mycket ni missade, men ja. I'm getting somewhere. Okej, så jag ska dit. Och sen, woo! Jag hoppas att det räcker hela vägen, för annars blir jag lite sur faktiskt. Hallå, ramla inte från ingenstans nu. Am I gonna make it around the entire room? If I do, that's awesome. I'm happy with this result. I think I did a big brainer. Ma? Do you want to come? Could you please come? I just want to show you something. Jag ska inte prata på engelska med morsa alltid. Det här är en 15 meter. Du täckte hela rummet? Ja. Men hur ska du göra med det där? Det där, jag kommer inte göra hela vägen, men gör det vid ett fönster. Varför tog du inte vitt band, gumman? Du skulle inte se. Kunde man välja vitt band? Ja. Jag visste inte. Ja! Men jag hade svart band innan också. Ja, det funkade. Jag vet.
Det funkade. Matix, vad duktig du är. Jag hörde massa ojande och ojande. Excitement. Vloggen. Disappointment. Ja, vloggen också. Bra jobbat. Tack. Vad duktig du är, Marshall Bernick. Det behöver, då kan jag, men den här kan jag ge till 15 meter jag har här. Ja, du kan ge den till din bror, ja. Good job. I actually did a big brain move here. You really did, Marshall Bernick. Okej. Okay. Kan man klippa den där, eller? Man kan, men det finns, jag förstår inte hur man ska koppla den sen efter. Var kommer den där rackaren sluta någonstans då? Alltså, jag tror den kommer där. Jaha, okej, det kommer vara lite. Ja, exakt. Vi kan du dra ner den längre ner bara så att det blir samma sak på båda sidorna och du slipper ha det på taket. Vet du, jag kör faktiskt ner den här då. För då blir det som ett bra början och slut. Ja, det blir en jättefin liksom form på hela. Ja. Ja, men jag kör så istället. Mm. Okej. Okay. Och så behövs inte den här, för nej, du vet, fönster. Vi har redan fönster, vi bara måste byta till andra gardiner. Och... ja. Byta ut de där som jag har sen. Ska de sitta kvar? Nej, vi måste byta ut dem. Jag har ju månhänggrejer. De är jättefina. Men bra jobbat, Selma. Tackar. Jättebra jobbat. Vill du ta ner gardinerna så kan jag tvätta dem åt dig. Och så får lillebrorsan den andra. Så får han göra hela rummet också. Mm-hmm. Good job. Thank you. Get yourself a pat on the shoulder. I feel proud. You ought to be. I'm sweating, but I feel proud. Hard work. Get good results. Alhamdulillah, äntligen att det här är färdigt också. Tack för att man fick. Oh, hit it. You know what? Actually happy with this. Well, mission accomplished, I guess. Great. Nu var det färdigt och nu ska jag lägga tillbaka allting på sin plats. I'm actually happy with this. This is actually better. Det här är bättre än vad jag ville. Ja, vi kör på. Okej, jag har gått ut nu och nu kan jag äntligen säga. Om man hade glömt mina skor. I'm in the complete darkness. This is a little bit scary. A little scary. Abba, det här är det bästa vi har gjort på så länge alltså. Ah, jag är jätteglad. Hoppas hon blir glad. Hon kommer bli glad, inshallah. Jag sa till mamma, han bara...